Tjena, nu ska vi testa Fanta Exotic Zero Sugar. Jag sa en video att den skulle vara god, så nu kör vi. Det har varit väldigt populärt att jag mina Fanta Zero Sugar-videor, jag testar Fanta Zero och sånt, är väldigt uppskattade av mig. Jag vet inte varför. Nu ska vi testa Fanta Exotic Zero Sugar. Jag testade den vanliga Fanta Exotic för ett tag sedan, men nu ska vi testa Zero. Den är inte lika god som den vanliga Exotic. Fanta Exotic med socker är desto godare. Och nu har jag lite ont här på örat. Jag har ju glasögon också hela tiden. Och jag har man hörlurar lurar glasen för länge kan det göra ont. Jag har bara fått lite ont här. Jag vet inte varför. Jag tycker Fanta Exotic ser frugor god. Men är inte lika god som den med socker. Jag tycker den här på 4. Jag tycker att den med socker är så mycket godare. Fanta Exotic Zero Sugar är inte lika god som den med socker. Den med socker är desto godare. Oftast är det med socker mycket godare. Det är mer smak på det. Här känns det lite mer konstigt. Jag ville köpa Fanta Exotic på burk. Bara för att det inte är lika roligt på flaska. Burk är mycket roligare att dricka från. Det luktar fortfarande som vanlig Fanta Exotic. Ja, kommentera om ni vill se ett blindtest, att jag blindtestar vanlig Fanta Exotic mot Fanta Exotic Zero Sugar. Om jag ska blindtesta dem, den med och ut, den med socker och den här utan, ska jag blindtesta den här? Eller ska jag blindtesta Fanta Exotic med och utan socker och se om jag kan gissa rätt på båda Fanta Exotic med och utan socker? Se om jag kan gissa rätt på det. Så kan ni kommentera om ni vill ha en sån blindtestarvideo. Så kommentera det i kommentarsfältet. Yes, med de här Zero Fanta Exotic-videon säger jag gilla. Och kommentera och prenumerera så att ni inte glömmer delar som alla videor. Och så ses vi som vanligt nästa video. Hej!